Freddy Wadling till stora scenen, tack. Freddy, kan du komma till stora scenen? Och då tyckte Freddy att Edgar Allan Poe ska vi göra, för det är grejer. Nej, men han sjunger verkligen ifrån djupet av sitt hjärta. Det känns så, det är därför man blir så berörd. It must be nice to disappear. Det är ju rätt bizarra historier, men om man har en lite med glimten i ögat så kan det bli rätt roligt och hemskt om vartannat blandat. Jag visste inte att det skulle vara så mycket humor och så med liksom i hela allt. När man hör Freddy sjunga så förstår man ju att det är det som har fått honom att överleva. Ja, när han har sina bästa stunder så är det ju magnifikt alltså. Det är nästan lite overkligt faktiskt. Och så den resten, det är stort. Freddy, du är ju lite av en mångsysslare med sång, skådespel och konstnär och så vidare. Vad är roligast att göra? Överleva kanske. Oh, it's such a perfect day. I'm glad I spent it with you. Oh, what a perfect day. You just keep me hanging on. You just keep me hanging on. You know that your guardian angel is dead, dead absurd. Her feet have been grounded, the voice that has sounded have fled. There is nobody else to be found. Oh, what a perfect day. You just keep me high.